Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi öppna inget mindre än Innicas Limited Edition 12 dagar av Botanic Beauty. Och Innica är ett otroligt lyxigt märke som också jobbar väldigt mycket med ekologiska produkter och så. Och den här är så fin, det här är antagligen en av de finaste kalendrarna som jag har haft händerna på i år. Och jag har fått den här hemskickad ifrån Innica. Och jag har också fått den som fortfarande är i skydds... plast eller vad man ska säga, för att jag någon gång ska kunna skicka den till en utav er. Så ta chansen att vinna den här jättefina adventskalendern som jag inte riktigt vet vad som är i än. Men jag vet att den är i alla fall jättefin på utsidan. Och alla saker hur man vinner den här står nere i beskrivningen. Det är väldigt, väldigt simpla regler. Nu sätter jag den här, jag tror jag ska använda den som ett stöd för att kalendern i sig är ganska liten. Det här är alltså en 12 dagars adventskalender. Men den ska tydligen vara otroligt lyxig ändå. Vi får väl se om jag tycker om den. Den är i alla fall så himla vacker. Så tack Innica för att ni ville skicka den här till mig. Vi börjar närma oss 100 adventskalendrar på den här kanalen. Och om ni kanske märker det, ifall ni inte såg förra videon. Oj, oj, vad jag dreglar. Ja, det går bra nu. Om ni inte tittade på min förra video där jag öppnade Look Fantastic Beauty Chest, så har jag köpt en ny kamera. Och det betyder att inställningarna kanske inte är perfekta. Jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon ändå. Så alla åsikter ni har om den här kameran, hur det ser ut, hur värmen är, om det är i fokus, låter allt bra, lämna jättegärna det här eller skriv det till mig på Instagram så att jag vet vad vi ska bättra på i framtiden. Jag har aldrig haft en Sony tidigare, jag har köpt en Sony A66. 0 tror den heter, eller 00. Och jag har aldrig haft en sån innan, så att det är onekligen lite pilleplock. Nu hoppar vi in i Innicas 12 dagars adventskalender. Det är alltid lika kul tycker jag när företag vill skicka kalendrar. Och jag blir ännu gladare när de vill skicka två, så att en utav er kan få hem dem. Det gör mig jätteglad. Nu står den lite vingligt här, men jag vill att ni ska kunna se den. I lucka nummer 1 ifrån Innica så ser det ut att vara någon typ av penna. Jag vänder på dem ut och in som jag brukar göra. Den är tejpad också, lite svårare att komma in i den. Det ser ut som att vi har fått en läppprodukt. Det här är Certified Organic Lipstick Crayon. Gud vad jag dreglar idag. Ifrån Innica Organic i Tan Nude. Den ser väldigt, väldigt lik ut den färgen jag har på mig idag. Och om ni... Okej, jag ska inte ställa den så. Jag plockar bort den andra. Om ni undrar vad jag har på mig på ansiktet idag, glittret, allt det där, så är det hela Eternals-kollektionen tillsammans med Urban Decay Cosmetics. Och det kommer på Instagram så småningom om det inte redan har kommit upp. Idag lägger jag upp något annat roligt på Instagram dock, tror jag. Så att det är nog inte idag. Men det här är alltså en läpppenna i full storlek. Ser jätte, jättefin ut. Vi fortsätter. Gud vad flamsiga jag börjar bli i de här videorna, hörni. Oj, oj, oj. Det var en jätteliten låda. Gud, det är så dramatiskt nu. Jag hoppas i alla fall att ni har tittat på många av kalendrarna i år. Det här är alltså lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2 så är det något jättelitet. Det här är Innicas Mineral Mattifying Powder. Det här är nog den minsta puderförpackningen jag någonsin har sett i hela mitt liv. Det här är 0,7 gram. Och det är alltså ett litet, litet setting powder. Holy shit, vad litet. Perfekt om man reser eller vill ha lite setting powder i sin handväska. Det jag kan säga på rak upp och ner är att jag har inte testat jättemycket från Innica. Jag har en återfuktande primer från Innica. Jag kanske inte har den kvar för den kanske har blivit gammal. Men jag älskar den, den är skithärlig. Som jag tror att jag från början har fått någonting i typ en Look Fantastic box eller någonting sånt. Kul med ett litet setting powder. Jag kommer definitivt att spara en hel del av de här grejerna för att testa. Det är jag helt säker på. Lucka nummer 3. Här är något lite tyngre, typ en glas tror jag. Och lite svårare att öppna, men det är väl en del. Ooh! Det här är Mineral Metallic Paint Eyeshadow i brons. Gud! Jag smetar lite här från locket. Nej! Asså! Shit, jag vet inte riktigt som sagt hur jag ska visa såna här saker med nya kameran. Jag tittar också lite mycket upp på viewfindern för att jag ska se att jag är i fokus och så. Jag har inte lärt mig den nya kameran ändå. Den här är så himla fin. Jag hoppas att ni ser det bra. Okej, okay, I'm very excited. Den där ska vi definitivt testa. 4 är en stor lucka. Undrar vad det är i den stora lucka nummer 4. Jag har kommit på ett system nu. I lucka nummer 4 så har vi fått deras, oj, Photofuse Renew Reservatrol Serum. Det står att det är ett concentrated hydrating serum.
som reducerar risken att få hudskador och för tidigt åldrande från dagliga environment, alltså miljöfaktorer utifrån. Spännande, det här är 15 ml, så ungefär en halvstorlek skulle jag säga. Luktar otroligt så här, du vet, typiskt clean beauty, alltså så här naturlig beauty. Mycket blommor och så. Inte alltid perfekt för min känsliga hud, för det är ofta eteriska oljor i och det brukar inte alltid funka, men I'm excited. Återfuktning är ju onekligen det som jag prioriterar allra högst. Very, very nice. Lucka nummer 5 är också väldigt stor. Det är en penna, eller en pencil. Nej! Jag sa fel 2 gånger på 2 olika språk. Det är en, eyeshadow brush. Och det är blending. Och jag älskar ju såna här typer av blending brushes. Som man bara kan använda för att bara, smoke it out. Superkul. Ofta brukar det vara lite så här tråkiga penslar i adventskalendern tycker jag, eller julkalendern. Den här ser jättefin ut. We are keeping that one for sure. Lucka nummer 6. Som sagt, det här är så här ekologiskt. Oj, det var en penna, jag slet av locket när jag försökte få bort det här plastet. Det är verkligen välpaketerat kan jag säga. Det är inget som kommer gå sönder i den här leveransen. Det här är i alla fall en svart kajalpenna. Made in Italy. Det är i alla fall, de är certified, organic, ekologiska, clean beauty, allt det där goa som jag vet är väldigt viktigt för väldigt många människor. Svart kajalpenna är det skittrevligt att vi får med, väldigt typiskt för en adventskalender. Men jag säger samma sak som jag alltid säger när vi öppnar en kajalpenna, och det är att jag önskar att de flesta kalendern hade brun istället. För att svart kan bli lite hårt och jag tror att en brun kajalpenna skulle fler få nytta av. Med det sagt, jättekul. Super nice, väldigt typiskt adventskalendrigt. Lucka nummer 7 är någon typ av tub. Det kan jag se på förpackningen. Det här var jättesvårt. Det är som att öppna en svår sak varje gång. Stackars den saken som har suttit och slagit in de här. Det här är Phyto Fuse Renew. Samma som serumet. Deras Avocado Oil Hand Cream. Vad luktar du då? Du är plomberad. Oh. Luktar väldigt, väldigt mycket kan jag säga i alla fall. Det här är ingenting för the faint of heart. Men jag älskar handkrämer. Så varför inte? Avocado oil är riktigt nice. Åtta. Det här tror jag är en full size mascara. Om jag gissar. Eller bryngelé. Men jag tror ändå mascara. Nähä. Det var det inte. Jag hade tvärfel. Det här är Rosewood står det bara. Lipgloss eller liquid lipstick. Men det står faktiskt inte exakt vad det är för någonting. Jag vill inte bryta allting heller, men det här är ett lipgloss eller liquid lipstick. Jättefin färg. Men jag trodde, jag hade hoppats att det skulle vara mascara. Det kändes som en mascara. I'm a little bit sad about that. Men kul. Okej. Let's continue. 9. Lucka nummer 9. Så ska vi se här. Kul med ett nytt märke så här. Stor chans att jag behåller väldigt mycket. Vi har fått deras Light Reflect Cream. Det här ser alltså ut som en highlighter helt enkelt. I... Vad är din färg, bubbis? Har du ingen färg på dig? Made in Canada. Det var värst. Jag tror att det här är en liquid highlighter bara. Det står bara att det är en crème illumina, blö. Det här med franska, hörni, fuck it. Men det är i alla fall en light reflecting cream. That's nice. 10. Oj, titta. Nej men. Det är en nyckel här. I kalendern. Men vad ska jag göra med den då? Det är en jättefin nyckel, men vad ska jag göra med den då? Okej, nyckeln är ett frågetecken. Den hängde liksom ner i lucka nummer 10. Det står att det är ett nyckelhål där på. Ah, key products kanske. Vad var den med på i så fall? Det var den här, men vad var det i den då? Det är väldigt mycket frågetecken nu. Jag vet inte, jag är ledsen. Ni får ta reda på det själva. Vi har fått en Phytoactive Botanical Face Oil. Älskar face oil. Perfekt. Oj, vad gott den luktade. Perfekt sak att låsa in fukt som sista steg i hudvårdsrutinen. Eller i din foundation om du är torr. På torrfläckar, innan foundation, över foundation. Jag älskar oljor. Och ser jättemycket fram emot att testa den här. Men jag är för... What am I supposed to do with the key? But tell me please. Jag måste definitivt ta reda på det.
direkt efter den här videon. Jag är ledsen att jag inte kan berätta det här i. Jag vet inte vad nyckeln är till. Det kanske bara är där för att det är typ som en key product. Jag kan inte svara på det. Det var en sleeve över kalendern. Alltså en sån här som man häller över. Men det stod ingenting på den tror jag. Utan ja. Det här är i alla fall en Pure Perfecting eller Perfection Primer. Det är till ansiktet antar jag. Paw Extract och Hyaluron. Kangaroo Paw Extract och... Är det kangaroo i den här? Nej. Det kan väl inte vara organiskt allt sånt där. Det är klart. Tekniskt sett så är väl kangaroo organiskt. Åh, jag är jättestressad nu men inte kan det vara. De här måste ju vara veganska. Eller? Jag är rädd nu. Det här är i alla fall en primer. Men det kan ju inte, de kan ju inte ha känguru i primern. Då dör jag ju. Kangaroo paw extract. I'm officially scared. Men det är i alla fall en primer som är firmer och smoother skin. Mycket att googla efter den här. Och så i sista då, luckan nummer 12. Så är det. Låt oss ta reda på vad det är i luckan nummer 12. Det är en till lip och cheek cream. Också i full storlek i färgen petals. Åh, vad fin färg. Luktar ingenting. Jättefin färg. Den här skulle passa så bra till det här. Åh, det är mycket fullstorlekar. Men det är också lite så här. Det är en väldigt fin kalender. Jag är väldigt, väldigt nöjd för att vara 12 luckor. Tycker att de har fått ihop det bra. Stora frågetecken angående den här nyckeln. Det kan jag säga här nu. Det här kommer ju liksom, om inte jag får reda på det genom att googla idag. Så kommer jag ju att bli jätteledsen. Och jättestressad. Annars tycker jag att det är en bra mix. Inte för mycket hudvård som kan vara väldigt hudvårds... ja men förstår ni? Fokuserat, alltså på olika hudtyper. Rolig mix av produkter, inga färgade ansiktsprodukter. Jag tycker att det här var en jättetrevlig kalender. Om vi hittar en reklamlänk så kommer jag att länka den här nere. Annars så är det bara fritt fram att googla och hitta den på egen hand. Tack för att ni tittade på dagens video. Som sagt, se till om ni tycker att den här kvaliteten är bra eller inte. Och sen så glöm inte bort att tävla om din alldeles... alldeles egna Innika 12 dagars adventskalender. Så kommer jag skicka den här hem till någon av er den 20 november. Så ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!